Det är nu snart 3000 år sedan som allobrogerna slog ner sina bopålar här i Savoyen. Allobrogerna som var ett oberoende och fritt folkslag som i huvudsak livnärde sig på jakt. Och det var år 218 före Kristus som en här tågade in över Alpen och Savoyen. Det var som bekant Hannibal med sina 46 000 man och 20 elefanter som passerade Vallesärdalen. Ett företag som skulle visa sig bli ganska problematiskt för Hannibal och hans män. Det var snö, kyla, branta berg, för att inte nämna allobrogerna som gjorde allt för att stoppa Hannibal. Men efter taktisk och skicklig krigsföring så kunde Hannibal och hans män fortsätta mot Romarriket, men nu med betydande förluster. Jag tror inte att det var någon av oss som egentligen hade en tanke på att tillbringa ytterligare en säsong i Val d'Isère. Vi hade alla mycket viktigare saker för oss, som arbete, studier och viktigast av allt kanske att bli seriös. Men ju närmare vintern vi kom, desto mer naturligt kändes att prata just skidåkning, ekonomi, bostad och extra knäck. Och det hela resulterade i att vi tillbringade ytterligare en säsong i Val d'Isère. Det stora problemet på en skidort som Val d'Isère är att hitta någonstans att bo. Nu hade vi turen att få tag på en relativt billig lägenhet som vi förvandlade från 17 mögliga kvadratmeter till en ganska hemtrevlig lya. Och efter det, ja, då var det dags att börja skrapa ner snö från bergen. Utrustningen skulle först fixas till, så en tidig morgon åkte vi ner till Snow Fun för att få bästa och smidigaste hjälp. Men när vi plockar fram våra Telemax-skidor, ja, då blev de lite frågande och så överlät de hantverket till oss istället. Thank you.
Men det finns ju all skidåkning man kan tänka sig här i Valisa, eftersom det är byggt, sammanbyggt med tingsystemet också. Så skogsskidåkning i Valisa, branta renner i ting, glaciärskidåkning i ting, schysst puckel i Solas. Det är roligt att åka puckel, men puckel är inte skidåkning egentligen, utan skidåkning det är sammandraget alltihop och vad man gör där nere. Och puckel tycker jag det är som är mer bara en rolig grej som kommer i vägen när man åker en piss ner. Kommer man till puckelpiss så ska jag åka. Är det bra förhållanden puckelpiss så är det väldigt fint. Off-pisten är ganska lättillgänglig här. Den kanske inte är så extrem som i Chamonix de här ställena, men det finns liknande skidåkning här också. Bara att man kanske måste gå lite mer. Men konkurrensen om snön här är så här, inte lika stor som i Chamonix och Verbier och de här ställena. Hur då? Det är det man letar efter när jag får det mesta när det snöar. Det är där man brukar åka. Men det är ju, jag har varit i USA en säsong också. Det är en stor skillnad på snön. Den är ofta mycket tyngre här. Eller blir mycket fortare efter ett snöfall. Där är det mycket lättare på ett sätt. Men det finns ju etapper här mycket också. Här är Valisa. Det är så jävla stort systemet. Du kan åka puder på nordsidorna ena 3 veckor efter ett bra snöfall. Det är större än Bräntberg i Umeå. Jag har aldrig åkt så mycket snö i mitt liv. Liksom... Varje gång man gjorde en sväng så liksom fick man hålla andan som att det skulle kvävas och snö som sprutade in ansiktet. Ja, men det var ju så maxat. Liksom. Man gjorde 4 svängar sen man var tvungen att hålla upp stan och torka av sig. För man började hoppa upp lite grann, för man såg ingenting liksom, nästan. Men skogsåkningen, det får man vara lite försiktig även om det är liksom... Ofta händer det ju otur, men det räcker ju ofta med ett felskär så står det ju träd där som inte... Men man har tänkt att köra in det. Men liksom, den är inte så jäkla tät den skogen. Man har ju bra koll när man kör. Liksom, man ser ut en linje som man körde då. Mm. Men oftast är det att man kör på grenarna med flit. Så det är kul att se när det sprutar snö. Thank you.
Nya kontaktlinser är alltid rena. Det spelar ingen roll hur ofta du rengör dem. Beläggningar byggs upp och irriterar dina ögon. Nu finns AccuView, de första engångslinserna från Johnson & Johnson. Du bär dem så kort tid som 2 veckor och innan problem med beläggningar uppstår så kastar du dem. Upptäck själv det bekväma och enkla sättet att bära linser. Fråga din kontaktlinsoptiker efter AccuView engångslinser från Johnson & Johnson. Säsongens höjdare skulle visa sig bli La Grave, som är en liten sömnig alpby ungefär 30 mil från Val d'Isère. Vi hade själva inga större förväntningar på La Grave eftersom vi var där en hel dag förra säsongen. Excuse me, is this way to La Grave? Is this the way to La Grave? Det blev en hel del filbyten i Grenoble. Filbyten som för oss verkade ganska riktiga, men vi lyckades ändå köra fel. Och en redan uppstressad Anders blev om möjligt ännu mer pressad. Så en halvtimme efter utsatt tid kom vi fram till dalstationen vid foten av berget La Mache, där Pelle Long stod och väntade, vår guide under vistelsen i La Grave. När jag kom hit första gången så var det inte så många som hade varit här och åt skidor egentligen. Det var mer som ett rykte som gick. Det var väldigt många som snackade om det, men det var inte så många som hade varit här egentligen. På andra skidorter så har de anpassat berget till skidåkarna. Men här är skidåkarna tvungna att anpassa sig till berget istället. Den högsta skidåkningen här är 3550 meter över havet. Men man kan också klättra en liten bit och då kommer man upp till 3600 meter. Vi har en off-pisthus som är hela 2400 meter i fallhöjd. Men då måste man ha rep och då får man fira sig ner i kuloarerna den sista biten. Så tröttnar man aldrig. Det är så stort, det finns så mycket. Men det är klart, det är lugnt här. Det finns ju skidåkare som åkt skidor i 15-20 års tid. Men de flesta kanske har haft karriär. Och nu åker de kanske 1 eller 2 veckor per år. Och tröttna på den här rock'n'roll-biten. Och då kommer de hit till La Grave istället. Vi kan hjälpa till med bergsguider om de vill göra några mer extrema turer. Vi försöker alltid visa var den bästa skidåkningen finns någonstans. Vi pratar väldigt mycket skidåkning här naturligtvis. Från frukost till 12:00 på nätterna. Man måste tala om att det är åkning på egen risk och att skidåkarna måste anpassa sig. För det tänder den lilla potentiella publik och skidåkare som La Grave vill ha. Det finns ungefär 400 bäddar här.
Och av dem har vi 20-25 stycken. Utav 3 miljoner skidåkare i Sverige och kanske 2 miljoner skidåkare i Norge. Det är alltid den här aspekten mot lavinen som kommer fram hela tiden. Och det är lavinerna som ger de stora rubrikerna, för det är ju säljande i tidningarna. Man slår ju på sig stort med laviner hela tiden. Och visst ska man ha respekt för laviner, men det är väldigt lätt att det händer en olycka. Till exempel om man åker en isig pist som är brant. Det kan vara stenar i den om man ramlar, tappar båda skidorna och far ner. Men den statistiken ser man sällan. Visst händer det olyckor här, men det är väldigt sällan att det är duktiga skidåkare. Och åker man 3-4 stycken och en gör sig illa, så det är mycket större chans att en kan åka ner och hämta hjälp. Och helikoptern är på plats väldigt snabbt. Lagrave ligger i framtiden och det finns potentiella duktiga skidåkare som vill ha sån här skidåkning. Och Lagrave vill inte ha någon stor industri eller turism här. Some things just aren't made for each other. Like some video camcorders aren't compatible with VHS recorders. However, as you'd expect from the inventors of VHS, the JVC Video Movie Camcorder is perfectly at home with any make of VHS video recorder. JVC, your VHS has met its match. Gore-Tex är ett tygmaterial som är helt vattentätt men ändå låter kroppen andas. Det håller dig varm och torr. Leta efter den här etiketten i sportbutikerna. De som åker bräda en gång är bra lösna liksom, de är väl fast och de inte är hjärndöda. Snowboard och skateboard, de har ganska mycket gemensamt, man kan ju jämföra dem med varandra. Fast istället för asfalt, betong och trä så handlar det om andra element, det är ju berg och snö. På så sätt tycker jag snowboard blir mycket mäktigare.
kan säga det positiva med surfen i Valisär, det tycker jag att det är väldigt mycket bra off-pist. Det finns ju ingen half-pipe tyvärr, men då får man istället utnyttja naturen. Det är ju det fanns, men de vågar inte bygga en half-pipe, de är för fega för varandra att slå sig. Positivt med snowboard är att man slipper stava, skidor och pjäxor. Det kvar är man ett problem bara man får mycket med skating och mycket thrash metal. Lite snack med morsan där hemma, då blir det snowboard. Valet är solklart. Transport, man säger Gundersvan och sånt. Ja, skidåkning vill ha mer extrema, liksom brant och vansinnigt och så liksom med snow. Det är skoj även om det är flack, bara det är lite vallar och sånt. Det är mer, lekfullt. Skidåkare alltid ska hålla sig i fallinjen, de har inte samma problem med det. Tjata sig barnspel, man får ju smuka upp för backarna. Tycker jag det är hopp som är roligt på bräda. Det finns ju en mängd varianter. Det finns ju lika många varianter som finns på skateboard i stort sett. Det är ju hundratals. Och på skidor, det är ju lite begränsat när det gäller hopp. Det är ju typ backscratch, duffy och spread som man kan göra. Det med alla snowboarder, det finns många för detta skidåkare, men inga för detta snowboardåkare. Escapes AGFA. Only AGFA captures and delivers every shade of color and every minute detail. Because only AGFA has high definition color. Nothing, no nothing escapes AGFA.
Ska man börja samarbeta med någon, då tar det kanske 3 veckor att komma igång. Det gäller inte bara att komma på ett ställe, det ska hända någonting där också. Och komma på rätt ställe, sen ska man komma i vinkel ut rätt. Men det är liksom flera dimensioner som ska funka. På en bild, om det ska vara för ett klädmärke eller för ett skidmärke, de vill inte ha någon som grimaserar och ser, som det ser ut, otäckt ut att åka skid, utan det ska vara glatt och trevligt även fast det är... Eller också laddat. Ja, men inte de här... De där grimaserna. Nej, men det går inte. Vi tar ju 10% actionbilder. Ja. Inte mer. Låt säga att det är 3-4% som man känner att här har vi någonting. En bild som är bra, den är bra efter 2-3 år också. Men en bild som inte håller rent skärpemässigt. Den är borta direkt. Ja, nu är den där. Men ja, när man börjar med det här, då tyckte man, ja, den håller nog. Ja. Och så kunde man titta efter ett år, ja, han kanske inte var fullt så bra. Så efter 2 år, ja, vi skippar den där. Vi tar ut den där. 3 år, då kastar man. Ja. Fan, det är bra det. Fotograferingen kanske är en fjärdedel av all tid som vi två lägger ner på Trygge Fotoshoot. Och när vi är ute på vintern så här, då jobbar vi, jag jobbar som modell då, så ofta, så mycket som jag kan. Sen efter mars månad, i april, då ska alla resebyråer ha bilder för broschyrer och tidningarna vill ha material, bilder för olika reportage och gallerier och så. Så att det är då försäljningen sätter igång. Eller veta ungefär vad de olika vill ha. Ja, det kan vara lite knepigt. Låt säga att du har ett material på 100 bilder inom ett speciellt område. Och det är flera som är intresserade. Du kan skicka bilder då, 40-50 bilder till en tidning. Och det kanske är helt fel. Så det tar faktiskt flera år innan du vet vad dina kunder vill ha. Vad de vill ha. En helt annan marknad än vad det finns idag. Hela marknaden krymper. Och det är klart, det känns ju. Verkligen. Sen är det jobbet mentalt. Man känner att dels är det en mot som någonting som ska hålla en nere. Och sen är det dåligt. Sitta 10 dagar, det regnar eller det finns inte snö. Man sitter där och kan liksom inte göra någonting. Men fast man har då utrustning. Man har en inbillad gnista av att prestera någonting på en vinter. Sen är det liksom som att någonting försöker bromsa en. Fatta grabbar, det här är kul. När det händer att man tänker, vad håller jag på med? Många gånger man ställs frågan egentligen, är det vettigt det här? Är det värt det här att åka ner här? Men samtidigt känner man suget av att liksom övervinna branten, ja, eller ränna. Man vill klara av det på något sätt. Man vet att man får inte ramla. Om man ramlar så är chansen stor att man gör illa sig rejält. Då får man en adrenalinkick och så skärper man sig. Då kör man på 110%. Vet att bindningarna funkar, att inte pjäxorna går sönder. Eller att man har schyssta kanter och åker brant och hårt. Ja, precis. Så att materialet är bra. Så att det enda som kan gå snett, det är om jag själv gör något misstag. We'll be right back.
that? Well, okay, let's listen. Någonting som håller på att bli mer och mer populärt, tror jag, är telemark. För många håller på att inse att man kan åka telemark nästan var som helst där vanliga skidor kan ta sig ner med vanliga skidor. För eftersom man har styva pixlar och bra skidor så kan man inte köra en telemarksväng. Man känner att man kommer ur balans, då kan man lägga en parallellsväng. Men det är det som är skoj, då kan du åka telemark utan stavar och känna att du kan behärska det. Du kan även åka brandskidåkning i telemark. Men telemark, det är optimalt skidsätt, tycker jag. Så man kan liksom åka all skidåkning med telemarkskidor. Det är skönt att hoppa långa hopp utan stavar. It'll be the eyes, girl, that betrayed you. Never hide.
Step into the world of excitement. Die neue Videokassettengeneration von BASF. Fantastic Color. Mit 6 Milliarden Farbspeichern pro Quadratmillimeter. Fantastic Color. Die fantastischen Farben von BASF. It's magic. Thank you.
News. Earthlings claim it's almost impossible to hear the difference between a CD and these BASF Chrome Maximas. Ridiculous Earthlings. Let my people judge you. I can't hear the difference. Why? Because it's 99.9% noise-free. Let's keep them for ourselves. It's too late. BASF Chrome Maxima 2. It's damn close to CD.